lite åt sidan här, vi står lite i vägen. Ja. Men du, berättade också vad du har på dig. Jag kommer ihåg din lite halvan, det var ju lite bröllopsnaken klänning förra året. Ja, förra året då hedrade jag Bonde Sökerfru genom att komma hit i en spetsklänning som var en brudklänning. Det var som bröllopsklänning. Jag tänker att man ska hylla kärleken och allt det där. Och jag hade tiaran och så, och det kändes fantastiskt. Ja. Men i år vill jag vara mer bonning, så jag tänkte att jag skulle ha shorts på mig. Det här är ju... Det är shorts? Det är shorts. Ja. Men du, det är inte, de sitter ihop eller? Men det är liksom... Det är liksom hela, ja. Det är shorts, ja. Men den sitter ihop här. Därför att hon som har sytt det här, det är en av deltagarna i Hela Sverige syr. Och hon har sytt på distans. Och hon fick fria händer. Så jag säger, sy någonting med shorts. Och då blev det här. Och jag fick paketet idag och provade. Och tack gode gud så passade den. Men gud, vad hade du gjort om det inte passade? Nej, då hade jag varit hemma. Eller kommit naken. Nej, men gud, det hade varit något. Då hade det blivit rubriken. Ja, just det, exakt. Vi skulle hålla oss lugna nu. Ja. Inga nakenchocker och inga sånt. Nej, men verkligen. Du har inte planerat något tal eftersom du är så säker på att inte vinna. Nej, jag har verkligen inte planerat något tal. Men jag kan tänka mig att pussa ganska många.